Idag är det dags för min uppdaterade sminkrutin. För er som följer mig på TikTok så är jag väldigt aktiv där. Jag gör mest sminkvideos eller get ready with me's. Och då är det så många som uppskattade min sminkrutin som jag gjorde för ett tag sedan. Jag fick jättemycket visningar och allting. Och så har jag fått så mycket frågor om alla mina sminksteg. Man kan ju max ladda upp 3 minuter på TikTok, så därför blir det flera olika delar. Så jag tänkte att det var bättre att göra en fullständig här, så jag kan ge massor med tips och tricks och liksom kunna berätta vad jag gör lite mer, så det blir lite mer ingående. Så jag har precis blött mina beauty blenders. Jag använder 2 stycken, en från Real Techniques, en från Beauty Blender. Och det har alltid varit en diskussion, vilken av dem är bäst? Real Techniques eller Beauty Blender? Real Techniques suger om man ska jämföra. Det här är den bästa man kan ha. Men jag använder dem för olika saker, vilket kommer till sen. Men i alla fall, jag ska försöka inte prata så mycket om TikTok. Men jag har fått mycket frågor om min hudrutin där också. Men jag ska inte ljuga. Jag tror inte mest det handlar om hudvårdsprodukter. Utan jag tog isotretinoin, acne-tabletter som hjälpt jättemycket. Men jag tänkte visa lite av min hudvårdsrutin när vi börjar också, för att det är så många som har frågat om det. Och jag vill säga det att när jag gör min vardagliga sminkrutin kanske jag hoppar över några steg, gör det lite snabbare. Men jag visar liksom den mest utvecklade vardagliga sminkrutinen nu. Så jag har The Ordinary High Strength Vitamin and Mineral Blemish Formula. Och den här är jättebra att använda både morgon och kväll, för den här förebygger acne och blackheads. Så tar man bara några få droppar, och det är viktigt att undvika ögon med den här, för att den har syre i sig, så då kan det svida lite. Och det tar jag då först när jag precis duschat, så mitt ansikte är rent. Och då fokuserar jag den i T-zonen, eftersom jag har mest problem med hud, näsan, pannan och hakan. Sen den här moisturizern är min absolut favorit. Den här är sjukt bra, den förebygger finnar och blackheads den med. Så jag tänker att det är en superduo. Den är också ganska prisvärd och den luktar så sjukt gott. Och jag älskar formulan, den är väldigt liksom rinnig. Och jag gillar inte moisturizer som gör att man ser olja ut. Då föredrar jag matta. Men den här gör bara så man ser glowy ut och typ dense i ansiktet. Hur man nu ska förklara det. Åh, det luktar så himla gott alltså. Sen så använder jag Milk Hydro Grip Primer. Och jag har aldrig varit en primer tjej. Och då undrar ni, vad är en primer tjej? Jag har aldrig någonsin använt primer, för jag inte vet om det funkar eller inte. Jag har aldrig varit insatt i det. Även fast jag är väldigt insatt i smink. Men den här har fått så sjukt mycket bra reviews och vunnit priser för att den ska vara så bra. Men den här är ju bara så att huden ser så återfuktad ut. Liksom som ett lager av gelé på huden. Och sen känner man hur klibbig man blir. Och det betyder att liksom sminket fastnar så det håller längre. För det är så himla jobbigt om man ska lägga så mycket tid på att sminka sig, så håller inte ens sminket. Och nu börjar vi med basen. Och nu står vi inför 2 olika vägval. Jag brukar aldrig använda foundation. Det är bara om jag kanske ska ut eller om jag ska på kanske något möte. Alltså jag vet inte. Alltså det är riktigt ofta jag använder det. Så oftast använder jag bara concealer. Men för videons skull så tänkte jag använda foundation idag. Och då är det här min absoluta favorit. Och det är Carter Beauty Full Measure HD Foundation. Och sminkmärket Carter Beauty går att köpa på Lyko. Och det är så sjukt prisvärda produkter. Jag ska visa ett bronzer därifrån också, som jag har köpt flera gånger om. Det är bland det billigaste smink som finns, men det är så bra produkter. För den här foundationen tycker jag verkligen ser så naturlig ut. Den är medium coverage och ser verkligen ut som hud. Jag skakar vi den lite innan bara. Men så drar jag den bara lite på kinden, lite på pannan, lite på nosen. Sådär. Den här då, beauty blendern, använder jag till foundation med den här sidan och den här till bronzer, vilket kommer till senare. Men då så bara blandar jag ut den och jag börjar att blanda inåt mot ansiktet. För där vill man ha mest täckning. Och sen är det så viktigt att dra ner på nacken också. Och sen upp mot öronen också. Så där någonting, nu är allting utblandat. Som ni ser så ser man fortfarande liksom lite av mina fräknar, lite av mina akne, jag vet inte om det är, men aknemärken liksom. Och det här ser verkligen så naturligt ut och ut som hud. Speciellt eftersom jag inte tog så mycket heller. Efter det så kommer det självklara steget, då blir det concealer. Och min absolut nya favorit är NARS Radiant Creamy Concealer. Den här är så naturlig, ser verkligen ut som hud. Och den är lite på den dyrare sidan, men det lägger jag bara så här. För att täcka mina sömnlösa nätter. Jag vet inte varför, men eller alla kanske har det förresten. Men jag har som en liten röd eller lite missfärgning här.
Kanske för att det läcker tårar på natten eller någonting. Jag vet faktiskt inte. Och då tar jag min beauty blender. Det här använder jag till concealer och den här till rouge. Helt perfekt. Man behöver två svampar. Och sen så börjar jag med att smeta ut det på de mest tunna hudområdena. Alltså hakan och pannan. Annars kan det se väldigt onaturligt ut och kakigt. Och sen när jag blandar ut så jag gör det här vet under ögat, ni vet. För att highlighta lite. Och nu kommer vi då till det roliga steget. Min Chanel bronzer. Alltså den här är en jättehypad produkt. Som jag vet inte om jättemånga vet om. Som inte är sminkintresserade. Den är ganska dyr men alltså den håller for life. Alltså jag har haft den här sen typ sexan. För det var då den liksom typ kom. Eller var inne. Och ja. Och mamma också använde den här så hon älskar den. Jag i alla fall sprutar lite MS Moisturizing Facial Mist. I pannan innan. Bara för att det ska blanda ut lite. Bättre och då tar jag den här trubbiga sidan som är perfekt för kind contour. Och då tar jag bara den så här. Och lägger det där jag vill contoura. Så längs mina kindben. Och så går jag inte hela vägen in för att vi måste spara lite utrymme till att blanda ut. Så börjar jag bara blanda ut och man ska ju blanda uppåt och inte neråt. Och se till att sätta sin contour och bronzer lite högre upp än där kindbenet går. För att lyfta ansiktet. Ser ni nu vilken flawless contour jag fick så snabbt. Det blir väldigt naturligt och extremt smooth. Och så gör jag bara samma sak i pannan. Och så gillar jag också att ta lite på ögonen. Bara för att allt ska vara sammanhängande. Så här, om jag hade sminkat en brud på hennes wedding day. Hade jag använt den här tekniken. Alltså det ser så smooth och flawless ut. Och det jag älskar är att det verkligen kan göra en brunare så snabbt. Det ser så mycket mer solkysst ut nu. Och bronzer är verkligen fast när man sätter det. Man behöver inte sitta och bygga upp. Och så blir det liksom olika pigment på olika ställen. Det här liksom blir så smooth. Inblandat på ett snyggt sätt. Och bara värmer upp hela huden. Sen dagar jag använder den här med bara concealer. Så använder jag den här borsten från Real Techniques. Det är deras buffering brush. Den använder jag bara för att ta lite under halsen och hakan. Oj. Men grejen är, alltså man tar mycket gör inget för att det jag gillar med den här, den är lite täckande också, det är som en foundation. Så det går liksom bara att blanda ner mot halsen. Och så bara börjar vi blanda ut där. Ta-da! Ser ni bra det här blandas ut från att det var asmycket? Nu är jag tan, nu är jag fräsch och allting hänger ihop på ett så snyggt sätt. Jag tar även Square Foundation Brush från Real Techniques. Och lägger det lite som nose contour. Och i början bryr jag mig inte riktigt om hur det ser ut. Ni ser att det ser kaosartigt ut. Men jag försöker göra en så tunn linje. Vit linje på näsan som möjligt först. Och sen är det viktigt att connecta det här med ögonbrynen. Och sen även få in lite creasen. Sen nu när vi fått strecket så är det dags att blanda ut det här på ett snyggt sätt. Så då blandar jag neråt. För att behålla det skarpa strecket där uppe. Nu hoppar vi över till min absoluta favoritprodukt i hela min sminkkollektion. Det är MAC Play Blush i färgen Totally Sink. Det här är ett rouge från MAC som är i flytande form fast är som puder på något sätt. Alltså det smuddar ut huden på ett så sjukt sätt och sin kontur. Om konturen är lite bläckig så räddar det här allt. Det är som ett smoothing filter på kinderna och det gör ett jättefint, inte glitter, inte glow, lyster. Eller igen, alltså man ser bara så hälsosam ut. Men jag älskar babyrosa. Jag tycker det här är så fin färg som är flattering på speciellt jättebleka hudtoner. Och jag kan tänka att det här är så fint på mörka, djupa hudtoner. Jag tror att det skulle se helt magiskt ut. Men man kan välja den färgen man föredrar själv. Och då tar jag den här sidan, perfekt storlek för kinden. Och så bara duttar jag på lite. Så där ser ni fint, den fick med kontoret. Och man ser ju glowet. Och sen gillar jag att dra upp det lite mot tinningen. Bara för att det ska blanda ut bronzer lite också. Lite över ögonbrynen och sen in på ögonen. Sen tar jag på läpparna också. För de här ljusar upp läpparna på ett så fint sätt. Jag bara tar lite nerv att ni ska se min hy. Okej, och ibland sätter jag min bronzer och blush med puderformat. Jag kommer bara sätta den med den här från NYX för det är den som ligger i min vardagliga palett. För den är så sjukt naturlig, blandar ut bra, väldigt pigmenterad. Luktar gott. Därefter tar jag min älskade Urban Decay All Nighter Setting Spray. Den är riktigt smutsig och äcklig, jag har haft den här så länge. Man har sett folk på TikTok prova att ta en swipe här, sen bara mist på ena. Så gör man så här, så håller den så mycket längre. Så den här gör verkligen så att sminket håller som ett smack.
Åh nej! Jag glömde använda min absolut nya favoritprodukt. Det är därför jag glömde den, för den är ny. Jag gillar som sagt inte att vara glansig, men den här highlighten från Hourglass, deras Pink Flash Vanish, är så fin. Så då tar jag bara här. Tar upp mot ögonbrynet. Ser ni det här glowet eller? Ser ni det? Lite knäcksborst igen. Fun fact, den här är fake. För när jag var liten, alltså typ 7 år, och kollade på alla sminkvideos från USA, så var det lite knäcksborst. Då hade inte det kommit till Sverige, så jag fick köpa en fake från eBay typ. Ja. Man är ju sminkfantast. Jag sätter bara det här lite lätt med puder. Och det är LH Cosmetics Blotting Powder. Jag gillar puffar, det verkligen sätter nice. Och den här är så enkel att bara ta med i väskan. Så då sätter jag bara under ögonen så här. Och drar utåt mot ögat. Så tar jag runt näsan, för det blir mest oljig. Pannan. Hakan. Bara lite puder sådär helt enkelt. Oh. Det är inte det mysiga som finns att sitta och kolla på makeup tutorials. Men det är inte så många som gör det i Sverige. Okej, men efter det är allt i mina ögonbryn. Jag använder mig nu av Infinity Brow Sketch and Sculpt av LH Cosmetics i färgen Blonde. Men den här gillar jag för det går så sjukt snabbt. För att den är så himla hård typ, och ganska bred. Så jag bara gör svansen. Jobbar mig inåt. Fokuserar på liksom yttre delen av brynen. Gör ett litet jättesvagt streck här framme och drar lätt uppåt. Så gör jag mina ögonbryn på legit 10 sekunder. Så här innan, här efter. Och sen då, för att blanda ut det här väldigt snyggt, så tar jag bara min spoolie. Så det inte blir så skarpt. Så går vi över till ögonen. Yay. Jag börjar med en vit liten krit där. Och jag gillar att jobba med kajal, inget annat. Och det är Snow Way PowerPoint Eye Pencil. Och så tar jag den bara här. Och det här öppnar bara ögonen på ett så fint sätt. De gnistrar lite mer och ser mer vakna ut. Och det bara drar, vroom, blicken till ögat. Dagen jag testade eyeliner med en grå glitterig kajal, så har jag aldrig slutat använda det. För det är så fint i blåa ögon. Det ser lite blått ut ibland. Och det är verkligen, alltså det hänger ihop med ögon på så fint sätt. Det ser lite mildare ut, det blir inte så hårt. Det blir som att det är blond och blekt och blir svart lite. Så jag älskar grå skimriga kajaler. Och idag använder vi Askella Flash från LH Cosmetics. Så man börjar då lägga ett litet streck nära fransraden. Sen tar man sin borste och börjar smeta ut det här, och så man sprider ut det längs hela fransraden. Sen med borsten så tar man upp kajal från pennan, och sen så använder man borsten till att göra vingen och sen connecta det här. Sen kan man fylla på lite mer kajal på borsten, och så bara arbetar man med vingen på det sättet. Då blir det smoky, det blir enkelt att passera, och det blir bara så himla fint. Så där, och så har man fått sin vinge. Och sen så gillar jag att connecta det med underfransarna. Sådär någonting, och så gör jag samma sak på andra ögat. Och anledningen till att jag gör att jag tar på underraden är för att binda ihop liksom vingen med underraden, så att det hänger ihop. Och sen ser det lite roligt ut nu tycker jag, så därför tar jag alltid på insidan av vattenlinjen också. Och som ni kanske ser så smular den här eyelinern lite. Och det kan fastna lätt lite under fransarna när man gör med kajal. Så tar jag en mindre borste, den här är också från Real Techniques. Och så smudgar jag ut det lite. Och det här är bara så att det ser mer smoky ut. Och det tar bort eventuella smulor. Vilket jag verkligen tycker om. Och jag vet att den här sminken är ganska mörk för de flesta. Men jag älskar smoky eyes. Jag tycker det får mina ögon att poppa. Och ibland så tar jag bara lite kajal utan vinge. Och mascara om det är en väldigt naturlig och vardaglig dag. I slut så tar jag mascara. Ett tips är att värma den här i BH lite innan. För då håller böjen längre. Nu glömde jag det. Och jag använder LH Cosmetics Infinity Power Lash Lengthening Mascara. Och den här är verkligen så bra. Man får verkligen separerade fransar. Och tips är att kolla underifrån när du tar mascara. För då får man med hela fransen.
Och då nuddar inte ögonlocket, vilket det gör för mig ändå, men ja. Och här ser ni innan och efter. Nu gör jag bara samma sak på andra ögat och sen efter det torket så tar jag under fransarna. Och medan överfransarna torkar så tänkte jag ta min läpppenna. Och det här är min absoluta favorit. Det här är Kaja i färgen Bryce. Och det är den här färgen som har mig totalt såld på deras läpppennor. För den här färgen är så magisk, speciellt på blondiner. Jag har sagt en story på TikTok tror jag. Jag har varit på flera olika middagar och sagt, alltså din läppfärg är så snygg, vad har du för färg? Och då har alla sagt Bryce. Och till slut så köpte jag den själv och sen har folk frågat mig efter det. Så det här är en favorit. Nu är mina läppar jättetorra. De ser ganska torra ut om man använder Playblush från MAC. Men det är ingen fara för jag har ett knep för det. Så då outliner jag sådär någonting. Och sen så gillar jag att fylla i mungiporna. Och ni ser ju extremt torra de ser ut. Men vi stannar inte där. Det lär sig snart så tar jag Playblush igen. Med mitt finger. Och lägger det i mitten. För att blanda ut linjerna lite. Och för att ljusa upp. Det enda som löser en situation när man har så här knapriga och äckliga läppar är en läppolja, för det tar bort det direkt. Och det här är NARS Orgasm Gloss. Så nu ser ni hur knapriga mina läppar ser ut. Och det kommer försvinna direkt. Ser ni hur det bara försvann? Och det är så skönt på läpparna. Och det är ett väldigt fint shine i sig också. Så där, nu är jag helt klar med min sminkrutin. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Personligen så tycker jag att den här sminkrutinen är väldigt bra. Och det skulle vara så kul om någon av er testade den. Tagga gärna mig då, skicka den till mig var som helst. Jag kommer se det. Jag tyckte det här var så mysigt att göra. Så kommentera gärna om ni vill se några fler sminkvideos. Eller om ni har några andra videoförslag. Så ses vi i nästa video. Hejdå!